Sitter du syr hemma? Jag syr inte. Jag brukar åka till skräddare. Du är ju chef också. Du har råd att göra sånt där. Det är inte så att jag kissar på mig i den här bilen. Den är väldigt anonym. 34 miljoner bilar har sålts av Golf då. Den är ju en stor succé. Den är ju fan rymlig. Ja, men det är bra. Ja, nu börjar jag kastas fram och tillbaka. Det här bytet är alltid höjdpunkten på dagen. Kör! Oj, vilket monster han drar iväg med. 30 km/h, 40. 300? 300 000. Fan, lyserna i displayen är rosa till. Det går att ställa om. Ja, vad bra. Är Golf lika safe och trist som att bara köra missionären resten av livet under MC? Ja. Det är inte långt ifrån att säga ja där. Sitter du syr hemma? Jag syr inte. Nej. Åker till skräddaren då. Kan du fixa det här? Nej, men man åker till någon som har kemtvätt, de syr också. Ja, jag vet. Jag brukar åka till skräddaren också. Så säger man, gör ordning där hålet, säger man. Ja. Och då kostar det 120 kronor. Ja, precis. Ja, det är ju så, men det är fan lika bra att bli av med det. Ja, men du är ju chef också. Du har råd att göra sånt där. Fin tugg i uppvärmningen. Kameran rullar, varsågoda. Välkomna till ett nytt avsnitt av Förnuft och känsla. Och idag har vi Peder Karlsson förstås här. Ja, jag är här varje gång. Okej. Och Alrik såklart. Ja. Vi ska köra en väldigt vanlig bil idag. Kanske den mest förnuftiga bilen som man kan tänka sig. I alla fall är det den tredje mest sålda bilen i världshistorien efter Corolla och Fords F-serie. Det är 34 miljoner bilar har sålts av Golf då. Ja. Det här är 8:e generationen. Jag kan berätta en skrämmande faktoid om den här bilen. Gör det. Förutom att jag haft den faktiskt. En 79 hade jag. En Golf GLS. Som vart stulen. En röd. Röd? Ja, 3-växlad tror jag den var. Eller 4. Jo, när jag körde på motorvägen så var den uppe på varvstoppet mer eller mindre. Jo, det jag skulle säga var, och det här kommer du säkert fråga mig sen. Jag vill bara tala om att jag har svaret. Den här bilen, modellen, är exakt lika ung som mig. Oh! Vi föddes samma år. Är det så? 74 alltså? Fan, det hade du inte behövt säga kanske. Ja, men så är det. Ja, men det är en klassiker. Ja. Det är en klassiker. Min Golf jag hade varit stulen för att startnyckeln fastnade i tennislåset. Så att den satt i hela tiden. Så det var ganska lätt att stjäla den. Och sen voltade de den i Rimbo. Oj, ja. Då grät du. Nej, det gjorde jag inte. Men alltså, när Volkswagen kom ut med den här bilen, då var de alltså i kris också. De tappade pengar, förlorade pengar och ingen ville köpa deras gamla bilar med luftkylda motorer längre. Så att det här var liksom räddaren. Det lät som du sa förnuftskylda motorer. Ja, det var oförnuftskylda motorer. Eller luftkylda. Ja, i alla fall. Så den var ju i kris då. Så den här bilen har egentligen räddat hela Volkswagen. Ingen ville köpa de luftkylda. Nej. Och nu sitter folk och betalar 18 miljoner. Det är den sista luftkylda Porschen, vet du. 993, den måste man ha. Ja, okay. Så är det. Och nu precis så håller den här på liksom att tappa greppet också om marknaden. Om golfklassen. Ja. Den håller på att tappa sin egen hemmaplan. Det är ju så. Ja. Och det är Volkswagen som gör det. Ja. Men det är också, den här bilen har varit en av Sveriges mest sålda bilar i vissa månader, i alla fall en månad. Ja. Det är Europas mest sålda bil, alltså den är ju en stor succé. Och det är just den här, för den finns väl i större varianter och mindre varianter? Det finns ju olika karosser med kombi och så vidare. Ja. Och lite höjd och... Ja, det är en jävla massa som har köpt en sån här bil och nu ska vi se om ni har gjort rätt eller om ni har gjort fel. Eller? Är den så förnuftig som man tror? Och är de här 34 miljoner människorna förnuftiga? Tänk om jag hade en krona på banken för varje Golf som har köpt sedan jag föddes. Ja, då 34 hade jag miljoner. Haft 34 miljoner. De har Volkswagen. Tur det, för jag har ju så otroligt mycket mer än så. Den här vi kör nu heter då ETSI 150 och det är ju mildhybriden. Och vad är en mildhybrid? Den har ett 48 volt system och en liten elmotor. Den går inte att ladda med sladd, men den regenererar ganska mycket och den stänger av sig ganska mycket som man frirullar och den sparar energi. När vi körde den i testslingan så drog den 5,4 tror jag. Du, alltså den är snål. Den här går typ mina hundar in i fast den är så liten. Ja, det gör de nog. Ja, men faktiskt. Men kan du ha dem under... Nej, den här måste man ta bort. Men förutom den så tror jag fan de får plats alltså. Ja, plats får de säkert. Den är ju fan rymlig. Ja, den är... Det är det faktiskt. 380 liter drygt. Vad en jävla färg de har valt. Jag tycker den är fan. Tycker du det? Känn på det här.
Jag fattar inte skrikiga färger på liksom såna här lite mer budgetbilar. För då är det så här, ni säger lite så här, kolla hit, se på mig. Ja. Jag åker en Golf E TSI. Ja. Den genererar. Ja. Asbra. Kolla på mig. Ja. Men det är väl bra att de ser, men det känns plastigt. Ja, det känns plastigt. Ja, vi måste prova baksätet också. Kan du svara på en sak? På bussar och väldigt mycket typ taxibilar så har man sån här tygklädsel istället för skinnklädsel. Och då tänker jag så här, det måste vara mycket lättare att göra rent skinn. Ja. Varför har man tygklädsel? Det är billigare. Måste vara så. Är det bara billigare? Det måste vara så. Ja, men det måste bli dyrare i längden. Då lägger man på en... Jag kan ju aldrig ha en bil med tygklädsel med tanke på att jag har hundar. Men och det här det är ganska skönt att sitta på tyg jämfört med skinn, kan jag tycka. Ja, det är inte lika kallt och inte lika varmt. Nej. Så att på ett sätt är det nice, men har man hundar eller barn eller något så ska man ju inte ha tyg. Nej, det ska man inte ha. Nej. Inte hundar och inte barn. Nej, verkligen inte. Men den här känns väldigt plastig. Eller jag i och för sig, jag spiller ganska mycket också. Känns inte plastigt? Alltså tyget tycker jag känns jättebilligt. Det känns billigt, ja. Superbilligt. Ja, men det är väl billigt? Ja, det är det nog. Annars så sitter man väldigt bra i baksätet tycker jag. Väldigt fin sittställning. Väldigt fin. Ja, men för att vara en sån här... Jävlar att ta i. Ja, men jag tycker att man sitter trevligt här. Ja, jag gillar baksätet. Här är en lucka, tror jag. Det är jävlar att man måste... Sådär, ja. Här kan man då ha med sig ett par miniskidor. Varför har man en genomlastningslucka på en sån här liten bil? Ja, men då åker du hem, köper saker på brädgården. Ja, men de kan ju ändå inte vara längre än 1,5 meter. Ja, jag har den dit fram. Ja, just det. Över växelspaken. Ja, den växlar ju själv så att det är lugnt. Ja, då så. Ja, men nu men det var fin. Kör iväg med den här jävla bilen. Vad är det frågan om, Alrik? Vad är det frågan om? Varför sätter man en spygrön lack på en bil som i övrigt är totalt anonym? Precis därför tror jag. Ja. Det här är ju 8:e generationen av den här bilen och hade man gjort reklamkampanjen och inte haft en lanseringsfärg så hade ingen sett att det var en ny bil. Så, oj, man har aldrig sett en Golf i den här färgen. Oj, det måste vara en ny Golf. Ja, okay. Där har du det. Ja, smart. Någon har tänkt till där alltså. Ja, någon tänkte till. Ja. För tusan. Jag får inte så här, det är inte så att jag kissar på mig i den här bilen. Den är väldigt anonym. Ja, och det är just därför den är gjord för att den ska vara anonym, för att ingen ska kunna bli störd på den här bilen. Men du, det här är en dyr version vi sitter i. Ja, det är det. Men vad kostar liksom en basversion? Ja, du kommer väl ner till 220 kanske någonstans, eller 250. Det är väl den man ska köpa om man Ja, du ska köpa minsta motorn. Det finns ju en encylinder och så, en liters menar jag. Så köp den billiga versionen av den här. Ja, det skulle jag också göra. Den billiga eller en sån här R då, om man är 22 bast och har råd med försäkringspremien. Exakt, och inköpet, ja. Men den är jättefin. Men det man kanske inte ska köpa en Golf R om man är liksom 40 plus. Det är inte moget. Nej, det är fan inte. Det är inte okej. Men den har ju väldigt mycket infotainment-grejer och mycket funktioner. Det enda jag tycker är snyggt på den här bilen... Oj, nu lät jag sjukt negativ. Men det jag tycker är snyggt på den här... Jag tycker faktiskt det här är helt okej. Det här klustret med instrumenten och det tycker jag ser okej ut. Det ser modernt ut. Det är väl det så att de får den här bilen kännas modern. Ja. Så är det ju. Och den har ett mugghållare och det är bra. Har den det? 2 stycken? Ja. Du, Ponta. Ja. Vår polare Ponta. Han undrar vilken är den bästa halvkombin? Just nu skulle jag nog säga Seat Leon som vi pratar oss varma kring. Ja, så är det. Seat Leon. Laddhybrid. Snabbt, enkelt svar. Japp. Finns Golf om 10 år, undrar Kalle Kula. Det är en jättespännande fråga. Det är ju ikonen som har drivit hela Volkswagen framåt tillsammans med Passat då. Jag ska se, nu är det riskvarningssystem är begränsat just nu. Aj då, har det blivit någon smuts på någon sensor här? Alltså det är mycket sånt här. Hela systemet känns långsamt. Det var för jävla långsamt när man tryckte på knapparna. Det tar så här, oj vänta nu ska vi tänka här tills du får fram. Det var pensionärsläge på interaktionen här. Och så nu har man ju lanserat ID3 då, som ska ta över. Och det är jättekonstigt på sitt sätt. För man har så starkt varumärke och så släpper man det. Så att det är klart att Golf kommer finnas kvar. Men jag tror faktiskt att man släpper Golf helt och hållet. Jag tror det. Jag tror inte att Golf finns kvar om 10 år. Nej, det är spännande. Ja, man blir inte så här... Man blir lite så här, fan vad kul det var att sitta här och åka runt. Jag skulle köpa en begagnad Golf. Och skulle man gå ner lite grann, lite udda i den här klassen, skulle man köpa en A-klass. Ny A-klass. Ja, Mercedes A-klass. Ja, den är skitsnygg. Ja, den är udda. Jävla Merca, jag gillar Merca fast ändå inte. Så den skulle jag nog
liksom tycka, om jag ska ha någonting annat. Det finns också en laddhybrid som är skoj att köra om man inte behöver lika mycket utrymme här. Så, och den blir billigare att äga fast den är så dyr att köpa än den här, tack vare att man kan köra på el. Ja. Och andrahandsvärde som är bra. Men gud vad du pratar. Ja, men jag har ju mycket information i den här skallen som Ja. ska ut. Och Det är frågor till mig här nu. Okej, så du får vara lite tyst. Nu undrar någon här. Tyska märken brukar associeras med kvalitet. Vad stör ni er mest på denna folkkära bil? Kvalitetsmässigt vet jag inte om jag kan säga någonting negativt. Alla plastgrejer är inte lika tunga och fina. Det är lite så här. Nej, men kvalitet. Jag ser kvalitet. Saker håller för mig kvalitet. Det är liksom, det är plastigt och så. Men, det är många som stör sig på plastik. ja, men kvalitetsmässigt. Nej. Alltså, det är säkert, den håller säkert hur bra som helst. De har haft problem med växellådorna tidigare. Jag tror att de har överkommit dem. Men det är Golf har ju tidigare haft det. Och sen så har de haft problem med interiör. Kvalitet. Men ännu värre tycker jag nog ändå att... Fan, lyserna i displayen är rosa typ. Det går att ställa om. Ja, vad bra. Ja. Jo, det som är ännu värre det är ju att verkstäderna får inte toppbetyg av ägarna. Det tycker jag det är värre faktiskt. Är Golf lika safe och trist som att bara köra missionären resten av livet under MC? Ja. Det är inte långt ifrån att säga ja där. Det är lite så här, ja, vet du vad? Jag behöver en bil som tar mig från A till B. Den här gör jobbet. Jag behöver få jobbet gjort. Jag behöver få jobbet gjort, precis. Frugan är på mig. Jag behöver få jobbet gjort. Lägg det ner. Kan vi få bil här nu då? Jag vill inte ha karta. Den här verkar helt... Nu, den är långsam. Så in i helvete. Jävlar vad seg det är. Och det går ju, alltså fordonsstatus. Kom igen nu då. Där kom det. Vad fan vad det tog lång tid. Nej, nu blir jag förbannad. Har du kört någon manuell som har med rattväxel? Manuell rattväxel? Ja. Har du det? Det har aldrig jag gjort. Har du gjort det? Nej. Jag har kört Auto Union till exempel. Det är en föregångare till den här kan vi säga. Audis, alltså 3-cylindrig putterburk. Rattväxel, men jag också Trabant hade rattväxel. Ja, nu har inte jag och kört Saab framförallt då förstås. Hur länge hade de det? V4 och sånt där var ju fräna. Ja, men när försvann det? Jag vet inte. 1970 kallt liksom. Ja, V4 höll på länge. Jag trodde vi skulle vara snabba med den här, men jag känner nu att vi kommer inte alls vara snabba med den här. Men den är fin att köra på den här banan, måste jag säga. Oj ja. Jag tycker det är så mycket skönare att åka långsammare bilar när du kör. För då är jag inte lika rädd. Nej. Hur ska vi göra det då? Oj, jävlar vad han varvar där du. Oj, det här kommer inte bli någon rekordtid tror jag. Den dör för mig. Dör den? Man kan hålla full gas. Är det en sån här fullgasbil? Ja. Snyggt. Snyggt, om jag får säga det själv. Ja, det där var en snygg kurva. Det känns lite hackigt och jobbigt. Jag försöker bromsa ut den, men det går inte alls. Ja, du försöker bromsa. Nej, det gick inte. Den tar inte den kommandot. Inte bromskommando. Nej. Men den känns väldigt trygg. Den här bilen inte... Den här är ju helt odramatisk. Den är inte någon körglädjesbil. Den får inte några höga körglädjesbetyg av testlaget. Oj, den var nästan så trumpan åkte. Ja, det var lite fyrhjulssläpp där. Det var fint. Ja, det var fint. Men som sagt, den är ganska mjuk och oinspirerande. Men hur många horsepowers? 150. Och hur många finns det i den värstaste Golfen? En R har vi kommit nu va? Ja. Med 300, vad har den? 300 plus någonting. Jävlar. Det kan ju vara kul. Det tror jag är jättekul. Det är klart det är det. Hoppas den har en sån här knapp då. Stänga av ESP-t. Ja. Jag tycker vi måste informera om det här med, för vi tjatar mycket om den här ESP-knappen och så tänker man, ja men det är bara för att ni ska kunna busa, för det gör ju inte normalt folk. Nej, men det är väl samma om du kör fast i en jävla snödriva. Då ska man kunna så vill man kunna burna loss för att komma loss. Ja. Så att det är ganska viktigt att kunna stänga av det där skiten. Är det inte det? Jo, men det har absolut en fördel. Ja. Ja, men den är väldigt lättkörd, extremt Ja, den är ju väldigt följsam och lätt att köra, men inte så kul. Nej, inte jättekul kanske. Ja, men jag ska köra lite varvtid här nu, känner jag. Ja, men det är bra. Ja, nu börjar det kastas fram och tillbaka. Ja, men den har en harmoni i sig ändå i sin lättkördhet. Och styrningen är också väldigt lätt. Det är en bra stadsbil det här, eller vardagsbil är den väldigt, väldigt trevlig att köra. Men om man ska ut på en kurvig väg så får man inte tillbaka så mycket.
Då finns det Då är den andra för alternativ. soggig och alltså, nej, för mjuk och snäll. Ja. Så, nu tackar jag för mig. Ja, det tackar jag också för då. Det är alltid så skönt. Tack Golf. Det här bytet är alltid höjdpunkten på dagen. Vet inte det. Oj, nu hade jag fullt rattslag när jag drog iväg. Det ska man Då inte kan man knäcka drivaxlar tror jag. Alltså kan man det? Ja, jag har gjort det en gång. Fullt rattutslag och full gas. Då var det så det knak. Då var det fel. Märker vad bra jag kör. Ja, visst. Ja, där växlade jag mitt i alltihop tror jag. Nej. Jo. Du eller bilen? Jag. Jag trodde jag lade i ettan, men det gjorde jag inte. Den här anti-spin-knappen, lampan lyser ju konstant. Ja, den gör ju det. Jävlar vad olika bilar ger olika energi. Ja. Alltså det är helt otroligt. Den här... Nej men på riktigt, jag är fullständigt allvarlig nu. Det är därför du vet det här med känslan när man kör en bil. Vilken otrolig skillnad det är att sitta bakom ratten på olika bilar. Även fast du kör exakt samma hastighet. Ja. Liksom rent energimässigt. Så vissa blir man så bara... Och vissa bara, fan vad coolt det här. Ja. Fast man jag kör håller i med. samma fart. Nu ska jag prova launcha. Och du måste berätta vad den här ger dig då. Ja, jag ska göra det om ett varv. Jag tänker prova launchan här. Okej, lycka till. Klara, färdiga. Oj, den dog. det- Kände du att den bara, nej det här vill jag inte vara med om. Vi testar Den här är lite en till. eko-superbil ju. Ja. Klara, färdiga, kör! Oj, vilket monster den drar iväg med här. 30 km/h, 40. Ja, lite baksläpp där. Ja, det är planerat. det är bra. Ja, för fan. De första golfarna, de släppte ofta Oj, vad sakta det går. inre bakhjulet. Gick på trehjulen med böjarna. De var så jäkla sportiga alltså. Jag kommer ihåg de golfarna förr och man körde GTI och alltihopa. De var så jäkla sportiga. Jag håller stumt hela tiden. Ja, det är en häftig upplevelse. Och så en liten Scandinavian flick, eller vad heter det? Flick Sån jag kanske. försökte med på där, men jag vet inte. Men i alla fall. Stig Blomqvist skulle ha godkänt det. Golfarna var de var ju kända för att vara körglada. Jag håller gasen i botten hela tiden. Ja. Jag undrar om det kommer klapp före en minut här. Är det så jävla illa? Nej, men snudd på alltså. Ja! 52,74. Det går inte att köra Nej, det fortare går med inte. den här. Vi är färdiga med det här. Ja. Alltså, den här är inte gjord för ÖSV-ring. Nej. Det är konstigt att de håller på med ringen och grejer när de bara kan åka till ÖSV-ring. Ja, Det är här facit finns så att säga, va? det det här är the Little Hell. är Little Hell. Ja, Det är som- Little Green som Hell. Vi har ju väldigt avslöjar- vackra vyer här också. Little Green Hell. Green Hell. Ja. Nej, det avslöjar- här kommer inte gå att köra fortare med. Och skillnaden mot Seaten är alldeles för stor. Ja. Och Seaten kändes mycket sportigare. Definitivt. Vad säger du får ju som en vante bak i Seatens baksäte. Kommer du ihåg det? Ja, den kändes väl, upplevdes lite sportigare än vad denna gjorde. Sen så var det ju torrt. Men den här, det var sommardäck. den här är gjord för att vara mer komfortabel. Den här är mer gjord för att åka till Ica och handla Ja. och så ha det bekvämt. Det är en tydlig skillnad på de här två bilarna. Det är Ja, faktiskt och det är ganska bra. intressant. Det ska ju vara det. Ja, Alltså, men vill man åka och handla eller vill man åka på ÖSV-ring, Ja, just det. Så kan man se på det. så kan man se på det. Dags att sätta betyg på den här världens mest sålda bil. Världens mest sålda Nästan. bil, nästan. Ja. Vad tycker du? Alltså, det är ju inte en oförnuftig bil. Om man inte vet någonting om bilar så kan man gå och köpa en Golf. Och den vinner nästan alla biltester som vi gör. Alltså, den liksom ligger högt på allting. Är den här förnuftigare eller mindre förnuftig än Seaten som vi körde förut? Systerbilen. Alltså den är ju på sitt sätt mer förnuftig för den har lite mer komfort kanske. Men samtidigt så är den mindre förnuftig för den är dyrare och den är inte lika rymlig. Så att jag säger ju ändå att Seaten är mer förnuftig. Du säger att Seaten är mer förnuftig? Ja, för den är billigare och rymligare. Är den billigare? Ja, vet du vad den här bilen kostar? Nej. Med den här motorn, lilla mildhybriden. 300 papp. Kostar den här bilen 300 300 000? papp. För 300 000 kan man till exempel få en Citroën C5 Aircross. En stor SUV. Eller du kan få en Mini Countryman. 300? 300 000. Det var fan mycket där. Det är jättemycket pengar. Ja. Och köper du en Seat Leon laddhybrid som har 204 hästar så får man lägga på ungefär 30 000. Och då får man ju lite bonus på det. Så det är ju nere i ungefär samma pengar som den här. Så att, alltså, det är no-brainer. Ska du köpa en kompakt, smart... Jag hade valt modern, Seaten lätt. Ja. Så, Ja, den var ju roligare att köra också. den var rolig att köra. Varvtiderna kanske blir lite orättvisa. Ja. Men den här gick inte att koppla ur antispinnet på. Det gjorde Nej, du på den, det till exempel. gjorde den.
Och, men men då! fy fan alltså. Ja, nu är vi tillbaka. Ja, vad sätter du för betyg då? Jag sätter... Alltså den är ju en no-brainer-bil på sitt sätt. Men 5,5, det mer kommer inte från mig faktiskt. Nej. För den är ju trevlig och bra och den tickar alla boxar egentligen. Men nej, Seat Leon laddhybrid, den har 204 hästar. Den har 54 hästar mer för nästan samma pengar. Och du kan köra 5 mil på el också. Mycket, mycket smartare bil. Mycket smartare bil. Ja. Bra betygssättning. Bra argumenterat också. Tack. Det där gjorde du bra. Tack. Ja, För vad en ska gångs jag skull. sätta för betyg på den här? Ja, nu Habegäret hela. är inte... det är inget habegär på den. Nej. Det enda jag såg som positivt var att man fick in hundarna i en så här pass liten bil. Det tycker jag var bra. Men du har ju någon gång i ditt liv ändå varit i positionen när du har tänkt att det bästa jag någonsin kan göra för mina pengar det är att köpa en Golf. Men jag har ju köpt en Golf. Jag säger det, du har ju varit där. Ja. Så om du kan sätta dig tillbaka i den här tiden. Men jag visste inte bättre då. Var det så? Nej. Jag ger den här känslopoäng så får den 2. Ja. Den får 2. Ja. Jag tyckte den var jättetråkig att köra på banan. Vilket såklart det kanske den ska vara. Ja. Men ändå skillnaden mot Seaten då. Om man nu ska argumentera lite dem emellan. För de är ändå systerbilar. Så var Seaten mycket trevligare. Ja, vilken tycker du är snyggast att se på? Ja, men det är nog Seaten också tror jag. Men man är rätt trött på den här tror jag. Alltså, folket som äger den här, alltså den är ikonisk, den här delen är ju ikonisk för Golf. Så man ser att det är en Golf, man kan se hela C-stolpen. Men ägarna, de tycker inte att den är så snygg heller. Nej, men den här köper man inte för att den är snygg. Man köper den av helt andra anledningar. Ja. Och det kan man mycket väl fortfarande göra. Men känslomässiga poäng får den inte mer än 2. Så enkelt är det bara. Men om du skulle hoppa tillbaka till ditt ditt tidigare liv, där du ändå köpte en Golf. Ja. Och sen ska du sätta dig in i den situationen igen. Ja, men det var när jag behövde en bil som tog mig från A till B bara. Jag hade min första sportbil samtidigt, en Camaro från 1986. Det finns ju jättemånga människor där. Ja, det är en tuff bil. Ja, hård. Ja, det är en jävligt hård bil. T-topp var det. Läckte in vatten. Det kan jag tänka mig. Tappa avgasrör gjorde jag också. Det lät ännu bättre. men alltså, det är jättemånga människor, de flesta människor... Jo, men 300 000! Ja! Alltså, för helvete! Köp då istället en 10 år gammal. Det är säkert skitbra kvalitet och den håller säkert 140 år. Köp en 10 år gammal som inte kostar någonting. Man ska inte köpa E-versionen, alltså mildhybridversionen, för den är mycket, mycket dyrare. Den är ju snålare och bättre, men den är ju så mycket överprisad tycker jag. Ja. Nej, vi skiter i den. Nu vi köper någon annan Golf. Ja. Nu åker vi och käkar en rejäl bratwurst. En R skulle man kanske... Alltså, om man ska ha jag tror vi ska provköra R. Ja, du får ju samma utrymmen i princip. Och du får ju en sån praktisk alla dagars bil, året runt bil, men mycket roligare. Massor med känsla. Du, nu drar vi och käkar något tyskt. Bratwurst, sorry. En bratwurst, en rejäl bratwurst. För att uppväga för den här lilla bilen. Inte en Wiener Schnitzel då? Det tror jag inte är tyskt i och för sig. Jag tror att det är från något annat land. Som vi kan gissa nu tänkte jag säga Schweiz och så då är det säkert Österrike. Det är från Wien. Ja. Och var ligger Wien då? Österrike. Jag vet inte fan. Skit i det, vi drar. Ja, det gör vi.